Välkomna allesammans. Härligt att se så många i publiken här. Det är ju, Sverige öppnar ju upp idag och folk börjar komma till sina arbetsplatser och kan träffas i sådana här sammanhang. Så att det är med glädje som jag står här som representation från medicinska fakulteten för att presentera de här vetenskapsluncherna. Det här är ett samarbete mellan medicinska fakulteten, Crafoordska stiftelsen och Stadsbiblioteket här. Jag är professor på medicinska fakulteten och chef för en institution där Anders Rasmussen är forskare. Jag ska kort nämna någonting om stiftelsen. Så Crafoordska stiftelsen grundades av Holger Crafoord 1980. Någon kanske vet vem Holger Crafoord var. Det var grundaren till Gambro och den konstgjorda njuren. Så tack vare en stor donation som han gjorde så har han hjälpt väldigt många forskare på medicinska fakulteten och på universitetet generellt. Framförallt yngre forskare har fått ta del av dem. Du har fått anslag, det är därför du är här. Jag har själv fått mycket anslag som yngre forskare. Det har varit väldigt glädjande. Vi har representanter från stiftelsen här. Så över åren har de delat ut nästan 2 miljarder svenska enkronor. Så det är ett fantastiskt tillskott till forskningen här. Så jag har glädjen att presentera min medarbetare här på fakulteten. Det är Anders Rasmussen som är biträdande universitetslektor vid associativ inlärning. Och Anders, du disputerade 2014 något som heter Feedback Control of Cerebral Learning. Så det handlar om lillhjärnan och återkopplingssystem för inlärning. Och det är ju lite grann det du ska prata om idag när det gäller inlärning. Och jag kan ju se när jag tittar på ditt CV här att du redan som student gjorde projekt inom psykologi och var utomlands och forskade. Och det ledde då till att du rekryterades som doktorand hos Germund Hesslov med din avhandling då 2014. Så att, stort tack för att du är här och jag hoppas att ni alla ska ha en trevlig stund här och kommer många intressanta frågor efter föredraget. Så då lämnar jag mikrofonen till dig, Anders. Jag har den här. Tackar. Ska se. Hörs jag nu eller? Ja, bra. Ja, tack så mycket Thomas. Och väldigt roligt att vara här idag. Väldigt roligt att stå inför folk igen. Det har varit en lång tidsperiod när man har suttit på Zoom och föreläst. Så jättekul tycker jag. Och idag ska vi prata lite om ADHD. Och jag vill börja med den här sliden för att som Thomas nämnde så är jag egentligen, mitt expertisområde är lillhjärnan och jag är hjärnforskare där. Så jag är mycket beroende av att ha andra mycket kompetenta människor inom psykologiområdet för det här projektet. Och den som satte igång hela det här egentligen när jag fortfarande var doktorand var Peik Gustafsson som är överläkare på psykiatri här i Lund. Och sen har vi Katarina Kjell som nyligen disputerade inom psykologi. Joakim Eriksson jobbar med på en nyare del av projektet som handlar om virtual reality. Kommer kanske in på det i slutet lite. Och sen har vi Olga som är med på projektet som masterstudent och Jenny Edblad från Modigo. Sen har vi också en som jag inte hittar någon bild på här, men Martin Larsson som var en jätteviktig masterstudent för det här projektet och samlade in mycket av den datan som jag kommer visa. Sen vill jag också passa på att tacka Crafoord för att utan pengarna därifrån så hade det här inte blivit av. Och även för mig personligen så var det första stora anslaget jag fick som gjorde ett enormt lyft för mitt självförtroende och att jag märkte att om man anstränger sig så kan man få anslag och forska på sånt som man tycker är spännande. Så det var oerhört viktigt för mig. Sen vill jag också tacka mina andra sponsorer som jag har fått efter det. Som sponsrar bland annat det här projektet. Om vi går in lite på fakta om ADHD då. Och här vill jag återigen poängtera att jag är inte superexpert på det här, men jag har lärt mig mycket under vägen. Men ADHD drabbar ungefär, estimerar man, 5% av barn i världen. Så det är jättemånga barn om man räknar ihop alla. Orsakerna är både genetiska och det finns också vissa miljöfaktorer. Så har man ADHD i släkten så finns det en större
risk eller chans att man själv drabbas av ADHD. Men det finns också miljöfaktorer som till exempel om mamman har fått vissa alkohol eller rökning och så under graviditeten, så finns det sådana korrelationer där också. ADHD är, om man tittar på ett samhällsplan och ett världsplan, så är det en extremt dyr sjukdom och kostsam för både den som är drabbad och folk runt omkring. Så ADHD är överrepresenterat bland till exempel självmord, brott, missbruk. Och det finns estimeringar på att i snitt så har de 10 års mindre livsspann om man kollar. Och det är mycket på grund av alla de här sakerna. Andra saker är att man är mer riskbenägen, så man har en större impulsivitet och tenderar att göra dumma saker som kan vara farliga för en och andra. Men ADHD är också överrepresenterat bland de som startar egna företag. Så det finns också en extrem handlingskraft där och en kreativitet som man brukar poängtera. Man ser ingen korrelation med IQ, så det är helt frånkopplat. Sen ska man också poängtera här att det finns ju väldigt många olika psykiatriska diagnoser man kan få, och ADHD är faktiskt en av dem som vi är bäst på att behandla. Så kommer man inom behandling, och det kan handla om både medicinering och olika beteendeterapier och så vidare, och att man utbildar familjer och så i hur man kan hantera problemet, så kan man komma väldigt långt. En liknelse som många brukar göra är att man kan se ADHD som att man har en motor som är en Ferrari men bromsarna på en cykel. Och så man kan köra verkligen full fart framåt. Men sen när man väl ska bromsa eller göra något annat så kan det vara väldigt svårt. En annan liknelse man gör är att de är som sprinters och inte så mycket långdistanslöpare. Så om man ska göra ett projekt fort eller så kan de vara helt suveräna. Liksom. Men det här att vara organiserad och hitta rutiner och så, det är ofta en utmaning. ADHD kan vara väldigt frustrerande för andra runt omkring. Och jag frågade om det här var okej med att tog min fru här som exempel. Hon har inte diagnostiserad ADHD, men hon har vissa väldigt typiska tecken, och jag är ganska övertygad om att hade hon sökt för detta tidigare så hade hon fått en diagnos. Men fokus kan vara en sån sak. Att personer med ADHD kan vara superfokuserade, så jag är ofta väldigt imponerad över hur min fru kan sitta och jobba med ett Excel-ark hela dagen liksom, medan jag själv blir trött efter en halvtimme och måste ta en paus och göra något annat. Men samtidigt så kan hon vara jätteofokuserad. Så om jag sitter och pratar med henne om någonting som jag tycker är viktigt, så börjar hon tänka på någonting annat och så försvinner hon iväg, och så kan jag sitta där och känna mig lite sårad kanske. Liksom. Men det är ett väldigt typiskt drag. Liksom. Och föräldrar kan ofta vara frustrerade så här, ja, men kan du inte fokusera på läxorna? Jag har ju sett hur du kan spela tv-spel och fokusera på det i 3 timmar i sträck liksom, utan problem. Så det finns det är lite dubbelt där. Ja. Tidhållning. Man brukar säga för någon med ADHD så finns det nu och sen. Så om jag ringer och säger nu är det middag om en halvtimme, då översätts det i min frus hjärna till det är middag senare. Och jag kan fortsätta göra det jag gör. Och, så man måste i princip säga kom hem nu. Så funkar det. Sen är det också en gradskillnad. Så jag tror att nästan alla här har ibland vissa drag som man skulle kunna klassa som ADHD. Och då kan man känna, ja men det där problemet har jag också. Och så. Men så där handlar det väldigt mycket om gradskillnad. Och det är mycket från det som det här projektet kommer också. Så om vi går över då lite till hur man diagnostiserar ADHD. Så tecken som man tittar efter, och allt det här baseras då på den här manualen som heter DSM-5. Så det är 5:e upplagan, och då finns det ett antal kriterier som man ska uppfylla för att få en diagnos som till exempel ADHD. Och det finns för alla andra psykiatriska diagnoser också.
Om man har 2 kategorier, så en handlar om uppmärksamhet. Och där tittar man på sådana saker som slarvfel i skolarbete eller på jobbet. Det är svårt att hålla fokus på en uppgift. Verkar inte lyssna när man pratar direkt med personen ibland. Fullföljer inte uppgifter trots tydliga instruktioner. Det är svårt att organisera uppgifter och aktiviteter. Man tappar bort saker. Man är lätt distraherad och glömsk. Så om man har de här så kan man få, och över en viss period och så bestående, så kan man få ADHD med uppmärksamhetsinriktning så att säga. Man kan ha uppmärksamhetsinriktning eller hyperaktivitet eller både och. Och hyperaktivitet som är det som man tidigare kallade för DAMP. Det är mer om man har tics eller repetitiva beteenden. Det kan vara att man har jättesvårt att sitta still på en stol. Det kan vara en känsla av rastlöshet. Låter mycket men kan inte leka stillsamt. Man pratar för mycket. Och svarar innan frågan ställs färdigt. Så man är så liksom, man är inne i nästa steg liksom, och man vet redan vad personen tänker säga till sist, och då kan man lika gärna avbryta så. Vilket kan uppfattas som oförskämt av andra och så. Ja, och man kan inte vänta på sin tur. Avbryter andra. Sen några viktiga frågor som man alltid ställer sig när man ska ställa en sån här diagnos, det är: kan svårigheterna förklaras av andra omständigheter? Så är det svåra familjeförhållanden, missbruk i familjen, problem med kompisar och så vidare. Sånt kan ju också göra att man tappar uppmärksamhet eller beter sig illa på olika sätt. Så det är någonting man kollar på. Och relaterat till det så vill man också veta att problemen är bestående över tid. Så finns de här, jag tänker att om jag frågar här om någon har tappat koncentrationen under en föreläsning någonsin, så tror jag att alla i princip skulle göra det. Men gör man det varje gång man är på en föreläsning, oavsett hur spännande den är nästan, då är det kanske mer ett problem. Och sen kollar man också på om problemen orsakar en funktionsnedsättning. Och här, min fru till exempel, hon har varit i kontakt med vården och de sa att du har nog ADHD, men samtidigt så är du har ett jobb som du sköter och ett fungerande liv. Liksom. Så även om du kanske skulle kunna få en diagnos så kommer du inte vara en högprioriterad patient. Så man vill ju verkligen, anledningen till att man sätter diagnoser är att man vill kunna hjälpa dem på något sätt. Och om de redan klarar sig ganska bra så kanske man hellre prioriterar någon annan som verkligen behöver hjälp. Så var ska man då sätta gränsen för vad som är ADHD? Jag har ju sagt det att många av de här symptomen är ju graderade, så alla har tappat fokus på en föreläsning. Ibland avbryter man andra, ibland har man svårt att sitta still på stolen och så vidare kanske. Och diagnoser är ju binära, så antingen har man ADHD eller så har man inte det. Det är det beslutet de måste fatta inom vården. Men psykiatriska variationer är ju inte binära, utan de fördelar sig på en normalfördelning som det här är då. Så jag skulle själv säga att jag är kanske mera här borta, för jag tror att jag är ganska bra på att organisera mig och sånt, och när jag ser på andra så känner jag inte igen de problemen riktigt. Men vad händer om, hur allvarligt ska det vara innan man liksom har ADHD? Så här borta har du någon som absolut inte kan sitta still på en stol och som inte kan hålla fokus i 5 sekunder ens. Sådana har jag också träffat i det här projektet. Men var sätter man gränsen? Det är inte helt självklart. Och här kan man faktiskt se också att olika psykiatriker gör lite olika. Man gör lite olika i olika länder. Så här är psykiatriker 1 kanske sätter gränsen här. Så att de som hamnar på den här sidan har ADHD och de här har inte. Någon annan kanske sätter det här borta. Och en tredje kanske sätter det däremellan. Och det blir då en lite osäker diagnos i och med detta. Så om man tittar historiskt så har man ju sett en väldig ökning av ADHD. Detta gäller också autism till exempel under senare decennier. Och det här
Forskare tror inte att det här beror på att plötsligt att massa personer har fått ADHD, utan det är för att vi identifierar dem i större utsträckning och sätter diagnos på dem, och då får de också hjälp på ett annat sätt. Så det är framförallt därifrån ökningen kommer. Man kan också se att det är olika andel i olika länder. Om man jämför till exempel hur många pojkar mellan 11 och 15 som medicineras för ADHD, så är det 1,8% i Sverige. Det är fler än så som har diagnosen ADHD, men det är inte alla som har diagnosen som får medicin. Medan på Island så är det ganska mycket större, så 7,2% av pojkar mellan 11 och 14. Man kan också se att risken att få en ADHD-diagnos och även bli medicinerad beror lite grann på när man är född på året. Så faktiskt är det så att barn som är födda i december har en 50% högre risk att få diagnosen ADHD och bli medicinerade jämfört med barn som är födda i januari. Och det känns ju väldigt märkligt spontant, men det är ju troligen så enkelt, om man ska säga så, att om man är yngst i klassen så är man minst mogen och kanske den som inte klarar att hålla koncentration bara för man är yngst och klättrar lite på väggarna och så. Och då säger läraren kanske att kanske ska fundera på en utredning ändå, i större utsträckning än om man är äldst och har hunnit mogna lite mer. Så då får man sådana här effekter. Och om man väl kommer till en utredning så är det inte liksom 100% som vi pratade om innan. Så ja, då kan man få sådana effekter. Och här också en annan motivation till det här projektet är att det är en väldigt stor könsskillnad. Så många fler pojkar diagnostiseras med ADHD än flickor. Det varierar från mellan en flicka på 3 pojkar till en flicka på 16 pojkar på olika ställen. Så det är en väldigt stor skillnad. Och särskilt när man pratar om den här DAMP-kategorin, så hyperaktivitet, där är pojkar väldigt överrepresenterade. Så de symptomen ser man mycket oftare hos pojkar. Men det kan ju vara att ADHD också yttrar sig lite annorlunda bland flickor. Och det är någonting som vi gärna vill kolla här och försöka hitta andra mått för att verifiera liksom diagnoser och så vidare. Så att se om den här könsskillnaden verkligen beror på att det är vanligare bland pojkar eller om det är så att det bara yttrar sig annorlunda. Ja, precis. Hyperaktivitet är betydligt vanligare bland pojkar. Så nu tänkte jag gå in lite på våran studie. Och jag är ju då lillhjärneforskare, så jag är hjärnforskaren i gänget. Och jag sysslar mest med neurofysiologi på lillhjärnan egentligen. Lillhjärnan har cirka 10% av hjärnans volym, men den innehåller ungefär 80% av hjärnans celler. Vi lillhjärneforskare tycker att lillhjärnan är extremt underskattad alltid, men så tror jag att forskare från andra fält kanske också skulle säga. Traditionellt så har man tänkt att lillhjärnan har med motorik att göra bara. Så ett klassiskt exempel, om man får en skada på lillhjärnan så har man svårt att göra så här. Så peka på sin näsa på ett smidigt sätt, utan då blir det mer, man missar helt enkelt. Så den är viktig för motoriken, och det är ofta det symptom som märks om man har någon som har fått en stroke i lillhjärnan till exempel. Men faktiskt så är större delen av cellerna i lillhjärnan kopplade till associationsarier, kallar vi det. Så det är sådana arier som styr till exempel emotioner och känslor och planeringsarbete och sånt i hjärnan, så de områdena. Och ja, precis. Skador kan leda till koordination av rörelser, men det kan också leda till problem med emotion och kognition. Och en forskare som har visat det här är den här Jeremy Schmaman, som då har studerat i detalj liksom de psykologiska effekterna av skador på lillhjärnan. Och sett att på samma sätt som att rörelser kan bli lite osmidiga så kan ens tankar och kognition och känslor också bli osmidiga. Lite som hos barn med ADHD. Det är lite erratic, det går åt olika håll plötsligt och så vidare.
Och man har också visat i många studier när man har tittat på, man har till exempel satt barn med ADHD i en fMRI-scanner där man kan se hur hjärnan ser ut och så. Där kan man se att det är stora, faktiskt ett av de områden där man har störst skillnader i hjärnan är just lillhjärnan. Samma gäller för autism. Jag kommer att prata mest om ADHD idag för att det är det vi har studerat hittills, men vi kommer att komma in på autism också. Så upplägget på våran studie är att vi vill använda motoriska test som mäter lillhjärnans funktion för att testa om barn och ungdomar med ADHD skiljer sig från ålder och könsmatchade kontroller. Om det är skillnad mellan könen. Och sen i förlängningen så tänker vi oss att skulle man hitta en sån tydlig skillnad så skulle man kunna ha det här som en del av utredningen. Vi tror inte att det här kan ersätta en ADHD-utredning så som de är idag. Men det skulle kanske kunna hjälpa och vara som ett mer objektivt mått. Så vårt upplägg då. Vi rekryterade särskilt med hjälp av den här Martin Larsson, min tidigare masterstudent. 29 barn med ADHD från BUP och Modigo. Så Modigo är en privat klinik som finns bland annat här i Lund. Sen rekryterade vi också 100 kontroller från Järnåkraskolan. Som många barn som gärna ville missa en lektion och vara med i ett vetenskapligt experiment och få en biobiljett efter. Men vi hade väldigt fint samarbete med rektorn på skolan och så det var en trevlig upplevelse. Sen testar vi dem på 3 stycken test som jag tänkte gå igenom härnäst. Så vi har prismadaptation, finger tapping och blinkbetingning. Blinkbetingning som är ett test som jag har sysslat jättemycket med. Alla de här testerna är väldigt enkla och just blinkbetingningen går ut på att om man hör en ton och så strax efter så får man en luftpuff i ögat. Så kommer man ju blinka när man får en luftpuff i ögat för att vi har en blinkreflex. Men om man upprepar det här många gånger så kan ni kanske gissa vad som händer. Att man så småningom lär sig att blinka till tonen. Så man får en betingad blinkreflex kallar vi det. Och det här vet vi från djurförsök och annat att det är beroende av lillhjärnan. Så om man till exempel tar bort lillhjärnan eller föds utan en lillhjärna. Finns ett exempel på en patient från Kina som man upptäckte när hon var 16-17 att hon inte hade någon lillhjärna. Det var bara ett tomt hål där. Och hon var inte så bra på blinkbetingning och andra saker också. Om man kollar här, så här kan vi studera det. Så vi har en höghastighetskamera och så här ser ni att det kommer en luftpuff. Och strax efter det så ser man att det kommer blinkningar. Hur ser det då ut efter att man har parat tonen och luftpuffen ett antal gånger? Då kan det se ut så här. Så då kommer tonen här. Och så dröjer det ett litet tag. Men ni ser här att kurvan går upp där innan luftpuffen. Och det här är faktiskt en av sakerna som vi tycker är jättespännande med blinkbetingning. Det kan verka trivialt kanske, men att man skulle ju kunna blinka här direkt efter tonen istället. Men hjärnan väntar liksom tills strax innan luftpuffen kommer. Och man kan ju förlänga det här intervallet och då kommer man också se att blinkningen kommer senare. Så faktiskt är blinkbetingning också ett sätt att studera hur hjärnan tajmar saker. Och just timing är ju jätteviktigt på många olika sätt. Uppgift 2, finger tapping. Nu hör ni en ton här som kommer med intervall på 500 millisekunder. Och här ger vi barnen i uppgift att de ska trycka på en knapp med exakt den här takten. Nu gick det långsammare plötsligt. Ja, i experimenten så är det samma takt hela tiden. Och sen när den här takten tar slut så ska de fortsätta trycka med samma takt. I ungefär ett par minuter. Det här är väldigt svårt för alla. Inklusive jag själv vet exakt hur det här går till och så, men om jag gör det så kommer jag att trycka fortare och fortare med tiden. Och det gör alla jag har sett. Men man kan ändå studera skillnader mellan grupper och hur snabbt man trycker och variationen i hur snabbt man trycker också.
Hålla takten är ju lite spännande i sig tycker jag, för att det är ju faktiskt bara människor och ett par andra arter som kan det. Så det krävs ju när man dansar, man måste se in i framtiden. Det räcker inte att man liksom lyssnar efter tonen och så, där kom tonen och så trycker man, för då skulle man komma minst en halv sekund för sent. Utan man måste veta, man måste predicera framtiden. Och det är precis som i dans också. Man kan liksom inte vänta på sensoriskt input, utan man måste agera på förhand. Människor kan det. Den här papegojan kändis på YouTube heter Snowball, för att den kan också det och dansa i olika takter till musik och så. Så ni kan googla på den sen om ni vill. Men annars, apor har jätteproblem med detta, och i princip alla andra djurarter också. En tredje uppgift som vi har är prismadaptation. Och vi hoppar över det där. Men jag kan visa här att ni kan komma fram efteråt och så kan jag visa hur det går till. Man har såna här glasögon. Om man sätter på sig de här så kommer synfältet att förflyttas lite till sidan. Så om jag ska peka på dig här till exempel, och så ger vi våra barn instruktion att peka på någonting, så om jag gör så. Lite fult att peka här, men jag gör det ändå. Och så sätter man på sig de här. Då, det kommer nog funka här. Så nu försöker jag peka på det igen. Och då hamnar mitt finger där istället. Men om jag gör det här så blir jag bättre och bättre. Och det här går jättefort. Och det här är ingenting. Min hjärna bara gör så här. Och det funkar på alla. Så nu börjar jag träffa rätt, va? Om jag nu ska göra igen så blir det så. Och man pekar fel åt andra hållet. Och den här inlärningen som går väldigt, väldigt fort och är viktig när vi till exempel köper glasögon, för att då förändras allting lite och så. Den beror också på lillhjärnan. Så det här är också ett test som vi använder. Så vad ser vi då för resultat när vi jämför barnen som hade ADHD-diagnos med dem på Järnåker som inte hade någon diagnos? Blinkbetingningen. Det här säger kanske inte så mycket, men ni känner igen de här staplarna. Så det här är efter att vi har parat ett antal gånger. Och så kommer en ton och så kommer en luftpuff. Och här är kontrollernas då, genomsnittskurva. Här är de med ADHD. Ingen skillnad här. Och faktum är att vi såg nästan ingen inlärning alls. Och ett resultat av den här studien är faktiskt att jag har börjat studera blinkbetingning mycket mer ingående hos människor. För mycket har tidigare gjorts på djur. Och jag är nu typ övertygad om att det funkar lite annorlunda hos människor. För att det är massa saker som vi ser jättetydligt i djurmodeller som vi inte ser alls här. Så det är ett nytt spår som jag forskar lite på också vid sidan om. Finger tapping däremot. Här borta ser ni intervaller mellan olika tryckningar för en kontroll och någon med ADHD. Och det man kan se här är att det varierar lite. Så de ska helst trycka, egentligen ska de trycka med 524 millisekunders intervall. Men ibland så trycker man med lite längre intervall och ibland lite kortare. Och så går det upp och ner så här. Här är genomsnittet då. Så det här är 10 olika personer som man har plottat så. Och här borta så ser ni motsvarande för ADHD. Och ni kan ana lite här att ni ser här som jag sa att här får man ton och sen går det lite snabbare. Så det går ner lite under kurvan. Och det gör det varje gång. Så de får nya toner här. Och så blir det snabbare och snabbare. Men det här är mycket mer markant hos personen med ADHD. Så där går det mycket snabbare. Och här går det nästan ner så. Det ser man inte här borta. Och samma sak där igen. Och man ser också att det är en större variation. Så det går mer upp och ner här bland de med ADHD. Så här såg vi faktiskt en ganska tydlig effekt som man kanske kan använda sen i utredningar och så vidare. Hur såg det ut med prismadaptationen? Där brukar vi börja med att man får peka 10 gånger utan glasögon. Och då pekar man ganska så bra, så man pekar inte fel då.
Sen får man sätta på glasögonen och ni ser precis som när jag pekade där så pekar man ganska mycket fel, så ungefär 20 centimeter. Sen blir man bättre och bättre ganska fort. Och sen när man tar av glasögonen igen så såg ni också precis som jag gjorde där att då pekar man fel fast åt andra hållet. Det här är, om ni vill komma fram och testa det här sen, så det är en väldigt förvånande upplevelse för man tror att man ska kunna klara det här men det blir alltid fel. Vad såg vi då hos dem med ADHD? Här var vi ju först lite konfunderade för de pekade inte alls lika mycket fel. Så när de satte på sig glasögonen så de pekar lite fel som ni ser men inte lika mycket som här borta. Och så blev de lite bättre med tiden. Och så när de tog av glasögonen då hade de inte heller så mycket fel som här borta. Så de adapterar mindre. Och när vi tänkte 5 minuter till så ja, men det stämmer ju rätt bra egentligen för att vi vet ju att lillhjärnan är superviktig för den här adaptationen. Och om de har lite annorlunda lillhjärna som fungerar på ett lite annorlunda sätt så skulle man förvänta sig att de adapterar mindre. Om man inte har någon lillhjärna så adapterar man inte alls. Så mindre adaptation bland de med ADHD. Så sammanfattningsvis så våra resultat visar att i fingertappingen så har de en snabb och oregelbunden takt jämfört med kontroller. De har också mindre anpassning till nya synintryck, så visar vi med den här prismadaptationen då. Och så har vi gjort massa statistiska beräkningar och så vidare på detta och våra resultat visar ganska tydligt att de här testen tillsammans så kan de skilja mellan barn som har diagnostiserats med ADHD och de som inte har det. Och dessutom om man tar med fingertappingen som var det som gav störst utslag så kan det också skilja mellan den här hyperaktiva gruppen barn med ADHD och de som inte har hyperaktivitet. Så det är väldigt spännande och vi håller på att skriva ihop detta till en rapport just nu som vi ska publicera snart. Sen har jag faktiskt fått ett till anslag från Crafoordstiftelsen för att följa upp på detta och utveckla detta vidare. Och där så har vi som tanke att man ska använda motion capture och ett så här VR-headset för att göra de här motoriska testen som jag har visat er plus andra motoriska test. Och på det sättet så skulle man kunna göra ett helt standardiserat motoriskt test som man kan uppleva i VR, vilket vi också tänker att jag har gjort alla de här motoriska testen och ibland tycker barnen, särskilt de med ADHD, att de är fruktansvärt tråkiga. Så vi har, när vi gör motoriska test så är en sak att nu ska det stå 10 sekunder på ett ben, du ska gå runt på hälarna, sådana, då kan man ibland se så här medrörelser. Så vi har lite olika sådana test. Och för de flesta barn så gör de det, särskilt när det står 2 lite halvläskiga forskare där och säger att nu ska du göra så här. Men vissa barn med ADHD, de kan inte koncentrera sig på det. Liksom. Och jag minns en flicka som skulle knacka takten och då sitter man och trycker så här ett tag. Och efter ett tag så bara... Och jag tror inte att det var... Jag tar bort sådana data för att jag tror inte att det reflekterar att hon verkligen inte kan hålla takten utan hon var bara helt uttråkad. Så vi hoppas att ett test i VR skulle vara lite mer spännande och det skulle också göra att då skulle man kunna träffa en avatar i virtual reality som förklarar hur man gör. Alla skulle få samma och man skulle kunna samla in man kan samla in hur de rör sig med hjälp av de här. Och då kan man analysera det på ett standardiserat sätt som kan användas på samma sätt på alla kliniker. Och på det sättet få ett mer standardiserat test. Ja, så det är något vi håller på att utveckla här. Peik som provar, som jag visade tidigare, som provar VR för första gången i sitt liv, skjuter pilbåge eller något där i VR-labbet uppe på Ingvar Kamprad Design Centrum. Men just nu, det här Motion Capture Labbet har tyvärr varit nedstängt länge nu på grund av covid. Men vi ska åka dit nu väldigt snart och börja spela in så att vi kan skapa de här avatarerna och göra testet färdigt. Så där tänkte jag egentligen lämna lite tid för frågor.
Ni får gärna, jag finns på Twitter om någon vill följa med där. Om någon har några frågor eller kommentarer eller idéer så går det bra att kontakta mig på anders.rasmussen@med.lu.se. Så tack så mycket för att ni lyssnade. Jag undrar bara, finns det någon forskning av det här, just det här med kriminalitet och missbruk på manliga och kvinnliga fängelser? Om det är stor skillnad där på med ADHD-diagnos? Väldigt många som sitter i fängelser har ADHD. Och nu menar jag alltså även på de kvinnliga fängelserna, att det är stor andel. Det vågar jag inte svara på. Nej, men på de svenska, eller manliga, det vet jag. Så jag vet att man har studerat, alltså om man kollar om de liksom passar in på de här kategorierna, om man har intervjuat så här, hur de var som barn och så vidare, så är det väldigt tydligt att många där skulle ha fått en ADHD-diagnos. Och det kan ju, det är så absolut, så är det. Det finns en sån effekt. Det är ju, jag kan ju tillägga på det, apropå det, att det är en stor debatt det här med medicinering av ADHD. Och vad har det för effekter på lång sikt och så vidare. Det vet man inte riktigt. Vi har haft det ganska länge nu och inte sett några jättenegativa effekter. Så samtidigt är det alltid svårt att veta liksom vad händer om 50 år och så. Men det man vet är ju att om man inte behandlar ADHD så får man de här effekterna som vi pratade om innan. Så ökad risk för missbruk, man klarar inte skolan, man funkar inte i kompisgruppen, man är risktagande och så vidare. Så jag brukar trycka på det här att om man inte behandlar det så är det också liksom ett val som kan få konsekvenser. Sen, det är svårt att säga exakt var man ska dra gränser och när man ska ge medicin och inte. Om man gör om de här proverna som du har gjort på människor som har medicinerat en viss tid, så skulle det vara väldigt intressant att veta vad man kom fram till. Har du gjort det? Vi har ju 29 personer eller 29 barn som vi har testat som har ADHD och några av dem var inte medicinerade, några var medicinerade. Och vi har inte tillräckligt för att vi är inte beredda att göra statistik på det för vi har för få personer helt enkelt. Men vi såg faktiskt, det verkar som att det finns en skillnad där. Så att till exempel på fingertapping så såg vi att de ADHD-barn som var medicinerade hamnade liksom mitt emellan de kontrollerna och de som var omedicinerade. Så man verkade faktiskt få en effekt på detta här. Det här är gjort på barn, men varför har ni valt att göra på barn och inte vuxna? Jag tänker på just det som du säger med att man kanske inte orkar sitta där, man blir uttråkad och motivationsfaktorer och så. Så det är ofta, det diagnostiseras oftast på barn. Och vi tänker att det är där man framförallt skulle använda. Sen skulle jag i och för sig vara väldigt intresserad av att göra det här på vuxna personer med ADHD också. Och det är någonting som vi nog kommer att göra. Och då tror jag inte heller att man skulle få det här problemet med att vissa tycker att testerna är tråkiga och inte presterar för att på grund av det. Liksom. Så det är absolut jättespännande. Sen tänker jag att just med ADHD så problemen uppstår ofta ganska tidigt och i skolan och så man vill verkligen sätta in hjälpen där så att de klarar att ta sig igenom skolan och inte hamnar i de här problemen, vilket man ju ofta gör innan man är 20 och så vidare. Så vi tänker att det är där man ska ha insatsen. Men vi exkluderar inte vuxna och det skulle vara en intressant studie. Jag hade en parentesfråga också bara. Ja. Lillhjärnan, vid vilken ålder är den färdigutvecklad? På ett ungefär. Ganska sent, så faktiskt uppåt 18-20 år innan den är helt färdigutvecklad. Tack. Jag hade egentligen två frågor. Fråga 1, om man går tillbaks, låt säga för 50 år sedan, när man gick i skolan själv, eller drygt mer. Då fanns det ju en stor variation i barns sätt att vara och bete sig. Kan man tänka sig att det också byggde då på den typen av diagnoser som man gör idag? Det vill säga det var ADHD, det var ADD, det var autism och så vidare. Eller
har det blivit en tillväxt av den här typen av diagnoser. Inte på grund av att man testar bättre, utan att det finns en större utbud av ADHD och ADD och så vidare. Så att man har flera olika diagnoser, eller? Ja, det är också. Jag menar, man går tillbaka till, låt säga, för 50 år sedan. Om man tittar i en skolklass, kanske då i 3:e klass eller 4:e, så fanns det ju en variation hos barnen i den klassen när det gällde de här faktorerna. Ja. Och då kan man ju fråga, var det ADHD då om man haft test, eller fanns det andra? Förstår du? Jag menar alltså att vetenskapen har kommit både långt, men det också har skett en förändring i vårt samhälle och hos oss att vara som människor. Ja. På den tiden, ett tv-program, ett radioprogram, ingen bil, ute och lekte, Ja. bra kost. Det är en jättebra och viktig fråga. Och själv tror jag, nu är jag lite ute och spekulerar här, men jag tror att man idag man kräver kanske mer att barn är på ett visst sätt i skolan. Ja. Och för att de ska funka i skolan så behöver de klara vissa saker, och gör de inte det då är vägen till diagnos inte så lång. Så jag tror att det förklarar en del av ökningen. Ja. Och förut så kunde man kanske, men du får ut och springa av dig liksom, och så, vilket man kanske inte gör lika mycket mer. Sen är det kanske också för att vårt samhälle kräver det mer av oss nu också. Men, Och människor, lärare, specialister runt om eleverna, kraven på betyg, detta extrema utbudet av sociala medier, och allt det här tillsammans bör ju på något sätt också påverka barn. Det ser du själv, vi har många barnbarn, och man ser hur nära man är alltså hur nära man är sin iPad och sin etc. Ja. Och det är det som är en del av behandlingen, som man har dels medicinering, men sen tycker jag en jätteviktig del av behandlingen är att man utbilda folk runt omkring, och där skulle man nästan kunna utbilda alla liksom, hur handskas man med det här och hur hjälper man barn med ADHD på bästa sätt, så att även utan medicinering liksom. Jag ska inte bli långvarig, men man ser just hur barn 8-10 års åldern sitter vid sin iPad eller sin iPhone timmar vid, alltså jättelänge. Om man då inte, och det blir ett behov som påminner om andra i belöningssystemet. Va? Absolut. Det var väl den frågan jag hade. Jo, om man säger att graden av ADHD är en funktion av ett värde på ett antal variabler, så finns det ju några variabler också, andra som har ökat, till exempel kost och motion. Fetmautvecklingen är extrem och motionsverksamheten hos barn och det har ju minskat kraftfullt. Jag vet inte om man kommer in med sådana, du tog upp miljö, det kan ju också vara en förklarande faktorer. Va? Och det är en viktig bit av att behandla ADHD också, att man försöker titta på även sådana vanor, för att man tränar regelbundet kan minska symptomen, och att man sover bra och så vidare. Liksom. Det är jätteviktigt. Och då, hur får man dem att göra det? Det är ju svårare med att när man säger det är viktigt att du sover och tränar, men att faktiskt få dem att göra det är svårare än att ge dem ett piller. Liksom. Men vi ska absolut göra det, tycker jag. Kostutvecklingen, drycker, socker. Ja. Så här. Det är planerat att vi också kommer testa en stor grupp med barn med autism. För där har man exakt samma, liksom, att man ser tydliga skillnader i lillhjärnan hos barn med autism. Faktiskt den största riskfaktorn för autism, förutom att ha en enäggstvilling som har autism, är om man är född med en lillhjärnskada. Så där ser vi jättetydliga kopplingar också så här, på hjärnnivå. Nu tror jag hon har väntat länge här. Jag tänker på hjärnstark. Ja. Och jag tänker positivt om ADHD. Mm. Och jag tänker att bara man inte, att man får lov att misslyckas och att träning hjälper, och att man det är jätteroligt när man hittar sin grej. Ja. Så att det är inte alls farligt. Varenda en är mer eller mindre har någon runt sig eller är själv. Men man får aldrig döma någon för något. Nej. Utan bara vara glad att man har de här människorna som hittar på nya idéer. Ja. Och som gör en så glad för det mesta. Ja. Nej, men jag håller med. Och man vill ju verkligen hitta sättet att utnyttja den här Ferrari-motorn liksom, och ta den kraften och göra något som de tycker om och så. Ja. Men ibland så blir stackars föräldrar eller stackars omgivning inom
citationstecken. Man kan ju bli lite utpumpad och även av sig själv. Och då är det ju bra att någon dämpar en då. Ja, det var det jag skulle säga. Men det är inte farligt att ha ADHD. Nej. Jag tänker på det här med socker. För kanske kan det vara 40-50 år sedan man hörde talas om det, att det här med sockereffekten och att det kickade igång och så. Så för några år sedan så kom en ny rapport om att det bara var en myt. Och det första jag hörde om det var från en ungdomsvårdsskola tror jag i USA. Där man hade gjort experiment som var väldigt, väldigt tydliga. Kan det vara så att det har med ADHD att göra? Att det har den effekten på barn och ungdomar med ADHD. Men de andra går det ganska alltså är det nästan bara hittepå. Att man har tagit de resultaten och sen applicerar dem på alla. Du tänker på det här att man kan bli hyperaktiv av socker, att du säger så? Ja, precis. Ja, och där har jag också läst studier som när vuxna ska säga om deras barn har fått socker eller om de har fått ett placebo liksom, och det lyckas de inte med. Liksom. Så det talar emot det här. Men sen har man ju färgämnen är faktiskt en av dem. Om man kollar i metaanalyser så ser man att intag av färgämnen, om man får bort färgämnen så kan det hjälpa symptom på ADHD när man har gått igenom massor med studier. Så jag vet inte om det är en sån sak. Men det jag hörde från början, första gången, det var ju det här med den här ungdomsvårdsskolan där man hade gett hälften av ungdomarna normalkost, alltså ganska mycket socker då, det här var i USA. Och resten hade man verkligen hårdsanerat. Och det var jättestor skillnad. Men då kan jag tänka mig att de ungdomar som hamnar där, det är i stor utsträckning ungdomar med ADHD. Ja. Och att det kan vara det som gjorde skillnaden. Ja. Jag kan tänka mig det också. Jag vet inte, men det låter inte alls orimligt. Ja. Det kan ju vara en ganska viktig och enkel faktor. Ja. Stort tack Anders för den här föreläsningen. Ja. Får en applåd igen tycker jag. Och tack så mycket Kraftforskarstiftelsen och Lunds universitet och till alla som har kommit och lyssnat idag. Föreläsningen kommer publiceras sen på universitetets hemsida. Ni är välkomna igen nästa vecka. Då kommer föreläsningen heta Botad från barncancer. Välkomna då.